11 och 66 sima till 3B eller 3B C-vux. Och 11.46 i 11 är matte 3C. Förlåt. Bestäm den exakta lösningen till ekvationen. Då har vi det. Ska titta på A. Då har vi x upphöjt till 2 är lika med 10. Så tar vi rutan ur till båda led. Så har vi x är lika med positiv och negativ rutan ur 10. Vi skulle prata om exakta. Så vi behöver inte göra en B. Där x upphöjt till 2 är lika med rutan ur. Är lika med 10. 2x upphöjt till 2. Förresten. Ja, just det. Om vi dividerar båda led med 2. Då tar vi x upphöjt till 2 är lika med 5. Och sen tar vi rutan ur. Rutan ur. Så har vi x är lika med rut positiv negativ 5. Kanske ni undrar nu varför jag tar positiv och negativ. Det är därför det här är ekvationen. Det är inte ett uttryck. Okej, vi tar C. Vad säger C? Det är x upphöjt till 2. Och där är man. 2 upphöjt till 2. Det är lika med 3 upphöjt till 2. Om vi sätter här är båda led med 2 upphöjt till 2. Därför är det den som vi måste göra först. Det här är ekvationslösning. Så ekvationslösning, vi har lärt mycket redan från, från grundskolan till 2b då. Så, eller 2c. När det är 0 så har vi 9 minus 4. Så har vi x upphöjt till 2 är lika med 5. Så har vi rutan ur till båda. X är lika med positiv negativ rutan ur. Det, ni ska lära er också förklara vad ni tänker. Jag vet att ni kunde se redan direkt i svaret där, men det är bra att ni ska berätta. Det här är inte så att det här är lika med. Det. Så har vi x upphöjt till 2. Dividerat med 2 är lika med 5 upphöjt till 2. Så om vi multiplicerar båda led med 2, så har vi x upphöjt till 2 är lika med 25. Och det passar med 2. Så har vi 50 där. Har vi x upphöjt till 2. Tar vi rutan ur till båda led. Så har vi x är lika med positiv negativ 50. Eller, vi ska skriva här nu då. X upphöjt till 2 är lika med 25. Det passar med 2. Så tar vi rutan ur båda led igen, som jag har sagt. Så har ni x är lika med positiv negativ. Har vi rutan ur av 25. Och sen rutan ur av 2. Ni kan sätta isär dem. Det är okej. Okay. Enligt lagen. Så positiv negativ 5. Multiplicerar med rutan ur 2. Jag tror många lärare. Det här är redan rutan ur 50. Jag tror många lärare betraktar den här andra sättet att räkna som en lite mer högre kvalitet än den första som jag har gjort.